Jag heter i alla fall Henrik Thurfjell, jobbar på Artdatabanken och jag är organistgruppsansvarig för bland annat grod och kräldjur. Vi har en issue med grod och kräldjur och det är det att vi vet inte hur det går för vanliga arter egentligen. De kan öka, de kan minska, det är jättemycket som kan hända. Och därför vill vi försöka få igång faunaväkteri, eller egentligen inte ens. Det finns ju något som heter floraväkteri som är väldigt liksom organiserat. Utan egentligen vill vi få igång en systematisk rapportering helt enkelt. Vi kommer köra så att Sofia, som hjälper till jättemycket med faunaväkteri och jobbar med, vi är lite parhästar i organistgruppsansvaret. Hon är mest fokuserad på fladdermöss men vill sno alla söta djur från mig. Hon kommer dra lite grann om lite bakgrund och hur man rapporterar på Artportalen. Visst, Sofia? Var det tanken? Och jag kommer att fylla i med statistiska frågor och sånt där som ni kan tänkas ha. Och om det kommer frågor under själva mötet så är det bättre att räcka upp handen så försöker vi hugga dem direkt. Det är inte så många så att det blir kaos av det, tror jag. Ja, så att vi är fyra här från Artdatabanken. Det är Cecilia som försöker hålla lite koll på chatten och mötet så att säga, som håller i mötet. Det är jag, som är redan presenterad. Sofia som är faunaväkteriansvarig kanske i det här sammanhanget mest. Och Katarina som är med och gör bilder mycket. Eller vad ska vi säga, Katarina? Jag Layout. förstår en layout, ja, Ja, precis. så vi har gjort det här projektet ihop mycket. Vi fyra. Cecilia med på informations och Katarina på informationsbiten. Ja. Kör, Sofia. Kör jag? Ja, men vad bra. Sofia Blank heter jag då och är faunaväktarkoordinator. Och jobbar då tillsammans mycket med Henrik. Med de här djuren just nu. Faunaväkteri, oj, nu hoppade. Faunaväkteriet för groddjur drog ju egentligen igång 2014, gjorde man en kampanj första gången för att öka upp rapporteringen av groddjuren. Och då tog man också fram tillsammans med Naturskyddsföreningen en grodfolder som vi kommer visa er lite senare. Och sen dess då så har ju liksom faunaväkteriet funnits då, skulle man kunna säga. Men rapporteringen har varierat ganska mycket mellan åren på hur mycket man har rapporterat. Så det här faunaväkteriet, att man ska komma tillbaka till samma lokal varje år, dit har vi inte lyckats komma riktigt än. Så därför, bland annat därför gör vi nu den här driven att vi vill försöka få in flera faunaväktare och också mera berätta om hur man gör och försöka få alla som faunaväktare att återkomma och göra på samma sätt varje år. Jag kommer komma till det lite senare om hur man gör då. Vi kan ha en diskussion kring det. Precis som Henrik sa så finns det för många av våra mera hotade groddjursarter har idag åtgärdsprogram. Jag tror att det är fem stycken som har åtgärdsprogram av de mest hotade. Så där, i och med att man har de här åtgärdsprogrammen så har man relativt bra koll på hur det går för de här arterna. Medan de här mer vanligare arterna, eller våra vanliga arter som finns över större delen av landet, har vi betydligt sämre koll på. Och det är också här vi känner att faunaväkteriet verkligen skulle kunna vara med och hjälpa till. För att de här systematiskt insamlade data då som man behöver för att göra trendanalyser och så vidare, det är ju väldigt kostsamt att göra dem och därför blir allmänhetens observationer väldigt viktiga, framförallt för de här mer vanliga arterna då. Därför startade faunaväkteriet och en annan anledning till varför vi höll på med faunaväkterier är ju att groddjuren är ju relativt lätta att känna igen. Och kan man inte vilken paddart eller grodart det är så kan man ju ändå liksom rapportera på släktesnivå. Och som alla vet ju så ansamlas de här nu under våren och det gör ju också att det är lätt att räkna dem och försöka få bra data. För man kan antingen ju rapportera djuren eller rommen. Sen är det ju ganska svårt med ynglen så att för de som har jobbat mycket kan ju göra det. Annars är det ju framförallt rom och adulta individer skulle jag säga då som man kan rapportera.
Och den stora vinsten som jag sa vi får är att vi, om man återkommer till samma lokal år efter år och gör på exakt samma sätt, så får vi en tidsserie på hur det går för just den lokalen. Och det här får man, en tidsserie får man ju redan efter 2 år, även fast det inte är mycket, det är bara 2 mätpunkter. Men sen om man då fortsätter så får vi ju mycket, en stor mängd tidsserier. Och skulle man då om missa något år så gör inte det någonting, utan det är Henrik som gör de här trenderna. Han modellerar bort det sen, så att det är liksom, det går bra ändå. Så att man inte ger upp om det är så att man råkar missa ett tillfälle, ett år att inventera. Men såklart, ju längre och obrutna tidsserier vi har, desto bättre är det ju såklart. Jag vet inte om alla här har ett konto i Artportalen, men annars är ju det första man skaffar sig när man ska bli faunaväktare och vill rapportera de här groddjuren. För det är ju via Artportalen, vårt rapporteringssystem, som man gör det här. Och det är på artportalen.se. Och där har man ju skapat konto. Det ser ni där. För alla andra då, vi har ju säkert då koll som redan har konton, och då går man in på logga in. Så det är ju bland det första man gör. Sen kan jag ju också säga att man då också ska döpa sin lokal. Men jag kommer gå in i Artportalen och visa sen hur man gör det här. Groddjuren är ju igång nu, som ni vet. Jag hade min första padda här, jag bor utanför Jönköping. Den första paddan dök upp i helgen. Det är kallt idag, för idag är det 5 cm snö. Så att han blev väl inte så glad. Men vi brukar säga på ett ungefär så här att i slutet på mars och i början av april, så då kan man börja att inventera nere i Skåne. Det här får man ju självklart följa temperaturerna och se aktiviteten, om man är rätt eller inte i tid. Här kan man också gå in på Artportalen och söka, så att man kan söka på vissa lokaler eller regioner, så att man kan se när det börjar rapporteras groddjur. Så det kan ju också vara en hjälp man kan få då, när man själv ska starta, så att man inte går ut för tidigt eller för sent. Men i Skåne, då är vi här ungefär. Jag som bor i Jönköpingstrakten, jag är igång i ungefär mitten, slutet av april. Och det gäller väl uppåt här mot Svealand. Och som senast då är vi igång i Norrland i maj och faktiskt ända in i juni. Så vi kan sätta igång och inventera. Så man behöver hålla lite koll på när man ger sig av ut för att inventera, när man ska göra det, så att det blir så rätt som möjligt, så att säga. Det här är min lokal på vanlig padda som jag har. Den här övervakar jag. Och det man ska tänka på när man väljer sin eller sina faunaväkterilokaler, grodvatten, är att man tänker på hur man vill inventera det. För att det här, vad heter det, har jag bestämt att på det här sättet vill jag inventera. För jag ska ju göra på exakt samma sätt varje år. Så det är viktigt att man verkligen noggrant tänker efter hur man vill göra. Så för min egen del då, så går jag ifrån den här kanten och ända bort hit. Och så räknar jag alla individer som jag ser ända ut till mitten av det här vattnet då. Och här är det väldigt mycket vanlig padda, eller det är det som finns här. Man kan ju såklart, hade det varit ett annat vatten så hade det kanske funnits salamandrar och olika. Men det här är en damm med fisk också, och då brukar det oftast vara paddorna som klarar sig, om det inte är grodorna. Och men då behöver det vara oftast betydligt bredare vassbälte också. Så det jag gör är att innan man börjar sin faunaväkterilokal och bestämmer hur den ska se ut, så gå och titta på hur man vill gå. Och sen så, ibland kan man ju vilja ha kikare. Jag valde att inte ha kikare, men att man vid första tillfället verkligen bestämmer hur man ska göra. Sen döper man den här lokalen i Artportalen, så att man sen år efter år använder samma namn på lokalen. Och sen på Artportalen då, så får man gärna skriva sin metod i kommentarsfältet, hur man har gjort. Och också ta en bild och lägga upp. Och det kan ju vara bra för en själv också, när man sen, hur gjorde jag förra året och hur såg det ut? Så har man bilden och kanske också skrivit då hur man har valt att göra.
Sen då är det dags att börja räkna. Det är otroligt mycket vanlig padda här. Ni får ursäkta att bildkvaliteten inte är den bästa. Men för mig här så har det handlat om att räkna djuren. Det är rätt många djur här. Så på den här lokalen var jag uppe på den lilla korta sträckan på kanske 150 meter uppe i 82 djur. Men det är ju olika beroende på vilken typ av vatten man har. Så man räknar djur av alla groddjursarter och eller romklumpar så att man får med allt. Yngel får man såklart också gärna räkna, men det är lite svårare där att skilja på vilka arter det är. Och återigen, ta gärna en bild på groddjuret om det går så att man kan ha det. För det använder vi sen också i verifieringen. Och sen så rapporterar man alla sina fynd i artportalen och kan då lägga upp en bild. Är man osäker på vilken art det är så kan man som sagt var rapportera på släkte. Och då är det vattensalamandrar, paddor och grodor. Och ofta handlar det om brungrodor och gröngrodor. Det är oftast de som är svåra att skilja åt. Så det kan man göra då om man inte kan det. Men det finns ju hjälp att få i olika typer av bestämningslitteratur. Dels kan man gå in på artfakta. Och så kan man också gå in i artnycklarna på artfakta. Där man liksom sen då kan nyckla sig fram till vilken art det kan vara. Man kan också rapportera till exempel vanlig groda, men man kan rapportera en som osäker om man är osäker. Men om man skickar med en bild så finns det möjlighet att vi kan verifiera arten då. Så kan man göra där. Och sen då, det viktiga av allt sen är när man har gjort allt detta, att man rapporterar och upprepar inventeringen på exakt samma sätt under samma tid på säsongen, år efter år. Då får vi en jättebra tidsserie. Och en annan viktig sak är att man ska rapportera eftersök med återfunnen om det finns en art man tidigare hittat på lokalen men som man inte återhittar. För då kan vi liksom följa det här med minskningar och utdöenden. Lite lättare. Och sen är det bara det här att man ska tänka på att alla grod- och kräldjur är fridlysta. Och när man rör sig mellan grodvatten att man ser till att ha torra stövlar och torr utrustning så att vi inte sprider sjukdomar som cytridsjukan som är en amfibiesjukdom som går på groddjur. Och sen finns det också såklart alltid möjlighet att sprida invasiva främmande arter. Så det är väl bra att tänka på. Och min sista bild är återigen det här att för att få mer information om hur man gör så kan man gå in på faunavektori groddjur på Artdatabankens hemsida. Finns det en punktlista man kan skriva ut och följa. Den här grodfolden som jag pratade om som togs fram 2014 tillsammans med Naturskyddsföreningen är nu uppdaterad precis. Så vi har uppdaterat den lite mera. Så där finns det också artbeskrivningar och utbredningskartor så att man kan titta på det och också mer information om hur man gör. Och sen då den här olika typer av bestämningslitteraturen både i artfakta och artnycklarna. Så det var lite kort om faunaväkteri och hur man faunaväktar och var man kan hitta mer information. Så jag slutar där, men frågan är dels om det finns några frågor och om jag direkt ska gå in på artportalen. Annars så, det är bara att avbryta som sagt var om det är någon som har någon fråga såklart. Jag har en liten fråga. Jag undrar lite det här med tid och säsong när man ska skriva in det Utarbeta. då i artportalen. Och jag tänker lite grann, för vad skulle hända om man skulle hitta alltså grodorna lite tidigare på, alltså inte riktigt den tiden, alltså hur. Ja, men det tror jag. Jag tror att det här är. Jag tror att du är ute och far efter att säsongen börjar med att du har några få grodor och sen ökar och ökar. Och sen har du leken, rommen och så ligger den ett tag och sen blir yngel. Och det är ju, du kan komma fel i tid. Så att Ja, säga. okej. Är det det?
Ja, jag tror det. Ja, precis. Det var det jag var lite Ja, förvirrad över, om det var att precis. man vid Och det, exakt samma dag nej, eller typ försöka göra ja, så, eller? precis. Det finns ju två saker att tänka på här. Det ena är att romklumpar är ju det enklaste att räkna. Det är ju stabilt på ett sätt som, när de väl är lagda alla så ligger de ju ett tag, så att det är lätt att räkna dem. Åtminstone, ja, hur många kvadratmeter om det är, blir det ju ibland då. Man försöker hitta en stabil period, men det som händer är att om du till exempel hittar väldigt få romklumpar vissa år och så, när man sedan modellerar det här, då kan man ju titta på vilket datum var det ute och vilket väder har det varit i det här området innan dess, som är kopplat till SMHIs data. Och då kan modellen så att säga att väderfaktorer spelar roll, och då räknar man med att du var för tidig helt enkelt. Det räknas in, men det räknas inte lika. Det förväntas att det kommer bli fler grodor senare, så att säga. Eller, så att Okej, det då blir, förstår. ja, det kallas ett kovariat, men det är så vi hanterar det. Men Caroline har också en fråga. Okej, tack. Ja, jag tänkte fråga. Jag har inte inventerat med groddjur tidigare, så jag tänkte mest kolla. Är alla vatten lämpliga vatten, om man säger så? Eller ska man titta efter någon speciell typ av miljö för att hitta bra Ja, lokaler? de bästa vattnen är ju ofta fiskfria, mindre pölar och liknande. Alltså där det är inte allt för stort och där det blir varmt gärna. Där brukar det vara mycket. Lite beroende på, är du i Dalarna? Eller nej, var i landet är det? Dalarna. Jo, Dalarna, du Ja. kanske hörde Ja, det hörde jag. Jag har jobbat där det. ett tag. Ja. Nej, jag bor i södra Dalarna, i Säter. Jag Ja. är. Nej, men precis. Och då är det ofta branddammar. Det kan vara vid sjöar när det är stora vassbälten och så ett vattenbit innan, alltså en bit innanför. Men om du inte vet vart det finns grodor, om du börjar helt från noll, då är det ofta bra att kolla i artportalen. Och så söker man går in i artportalen och söka fynd på grodor. Och så väljer du stadium rom. Och så kan du välja liksom sista 20 åren eller någonting. Då ser du vart andra hittar grodor om, och då kan du tänka, men det där stället verkar ligga nära mig, då börjar jag där. Då kommer du också lära dig hur vattnen ser ut i din region. Jättebra, tack. Det finns en fråga i chatten också. Hur räknar man grodyngel? Ja, det finns flera sätt att tänka här. Och jag skulle välja då kanske att jag tittar över en linje i vattnet och så ser jag hur många simmar över den här linjen på en viss tid. 2 minuter, 5 minuter eller någonting. Att jag tittar härifrån till den där stenen, hur många simmar förbi. Då kan man, åt vilket håll som helst, liksom, hur många, då får man ett index på hur mycket yngel det finns. Men det är jättesvårt, och börjar vi prata yngel så kanske vi kommer hamna i att vi modellerar förekomst, icke förekomst. Det är också faktiskt användbart. Vi kommer ändå kunna se utdöenden, så att säga. Ja. Men det är väldigt svårt att räkna, alltså per kvadratmeter, så de syns ju inte helt bra. Det kan vara jättesvårt. Man kan också håva och så säger jag, om jag drar håven ett drag, hur många får jag i snitt om jag gör det 10 gånger eller någonting? Ja. Man släpper ju tillbaka dem då direkt, givetvis. Veronica hade också en fråga, ska jag. Ja, jag tänkte fråga om sjukdomen och torra stövlar och sådana där saker. Ja. Hur kan jag som person vara säker att jag inte sprider smitta? För det Ja, vill vi inte. det vill vi inte. Nu får Sofia rätta mig om jag har fel, men den är inte super, alltså det är verkligen blöt. Alltså när du får den helt torr, då dör den här ut ganska fort. Jag har förstått det. Men annars kan man ju skölja av dem med såpa eller liknande, så får du, eller saltvatten. Ättika, sprit, vad som helst. Ja, sak. Finns det någon karta över hur utbredd sjukdomen är, eller ska jag räkna med att alla vatten är smittade? I Uppsala ska du räkna med att alla vatten är smittade. Det är så här, den är svår att upptäcka och den har dykt upp lite överallt i Sverige. Inte längst i norr, men det är nog mest bristande testning, skulle jag gissa. Okej, så den här Tyvärr. devisen håll stövlarna blöta ska bli håll stövlarna torra när man Precis. tittar på grodor. Mellan vattnen, ja.
Ja, Men... precis. Sen pratar vi också om ett visst avstånd i vattnena också, alltså om det ligger två väldigt närliggande pölar, då kan man ju ändå anta att Då båda rör sig är grodorna emellan, mellan, precis. ja, precis. Ja, men tack så jättemycket. Nu har vi Suvi som har en fråga. Ja, jag undrar om man bara ska besöka varje lokal en gång per år eller ska man besöka vid flera olika tillfällen eller hur funkar det? Det väljer du själv faktiskt. Oftast kan det vara bra med flera besök. Då hittar man ju det här som den första frågan vi fick om att man kommer fel tid. Ligger lokalen nära så är det ju ganska, då kan man lika gärna gå och titta. Då får man ju också den här kurvan av att vi ser 2 grodor, vi ser 8 grodor, vi ser 16 grodor och sen har vi 20 romklumpar. Liksom, då får vi den där skalan, liksom, vad som händer. Och den kan man ju använda på de här lokalen där folk kanske inte har möjlighet att gå ut så ofta. Så att då kan vi använda den skalan för att få en bra känsla för hur väder och tidpunkt påverkar hur mycket man ser. Tack. Ja, precis. Och sen så när säsongen är igång så kan man ju också tänka på att gå ut en natt efter regn eller så också. För de är jättekänsliga i huden som ni alla vet och behöver vara fuktiga. Så man ser ju att det blir mer massvandringar efter ett varmt regn. Så att säga. Och sen är det ju också olika tider på dygnet. Alltså vattensalamandrar, långbensgroda och flera andra arter är ju kväll, natt man kan vara ute och inventera. Medan vanlig padda här, den var ju superenkel att inventera mitt på dagen. När solen skiner. Men det man ska komma ihåg är också att det ska också vara trevligt. Ja, Så att det kan ju bli mest så är det att här trevligt. Ja, just nej, att, visst är det så, nej men just absolut. att räkna romklumpar, de ligger ju kvar. Det är därför det är Ja. så himla praktiskt. Vi vet ju att det var minst dubbelt så många par som det är romklumpar. Ja, precis. Är det 8 romklumpar så är det 6 honor och 6 hanar. Nej, Eller det nu är det då. inte. Ja. Så. 16 kronor. Ja. 16 grodor, tack. Det är så Visst. jag skulle få fram det. Är det någon som inte har kontoart portalen? Kan jag börja med att fråga. Ni kanske alla är vana rapportörer så då är det inte så mycket att visa här tänker jag. Jag tänker börja med att visa en sökning, hur du hittar ett grodvatten i din närhet. Det kan vara smidigt. Ja, precis. Du kom. Brukar du söka på art då, eller? Ja, du kan skriva vanlig groda till Ja. exempel. Man kan göra den här för att den ska vara rapporterad Så. som vanlig groda. Man kommer inte hitta underliggande taxa annars och sådär. Så man kan få göra det här 3 gånger om man ska ha alla brödgrodor. Ja, precis. Jag bara sätter några årtal här nu. Ja. Och så Ska tar vi du. ta, vi kan ju ta det Säter kommun, visst var det så? Stämmer. Ska vi se om vi hittar något där, har vi Säter. Och så ta larv, ägg, yngel eller något sånt där vad det finns. Stadium. Var vill du ha det någonstans? Stadium i fyndegenskaper. Jaså, där. Ja. Där, alltså ägg. Jag tar väl ägg bara va? Eller ska vi ta flera? Vi Nej, kan ta ta ägg, det adulten. räcker. Jag tar adulten Okej då. också. Ja. Det tänkte jag. Och sen så tar vi på kartan. Ska vi se om vi får några fynd. Jo, men där har du ett alldeles visst säte. Där. Då går vi ner här. Då kan man trycka på den platsen där. Så brukar fynduppgifterna dyka upp här då. Så Ja. kan man gå in där och titta. 20 april ska det ut, ser det ut som. Och så har du ser, där finns ju bilder på dem också. Och vill du ställa frågor så vet du vem du ska fråga. Magnus Bladlund. Ja, precis. Nej, Ja, men men det vad är bra. Coolt. ja. Så där. Det är ett väldigt Ett bra enkelt sätt att sätt. komma igång liksom. Ja, precis. Och många av de här vattnen är roliga för att du kan inventera grodor en liksom på dagen och sen går du dit på kvällen med ficklampa så kan du se salamandrar om både större och mindre vattensalamandrar ofta som kommer upp i de där ställen, samma ställen. Så det är ganska tacksamt på det sättet att det och så hittar man, när man är där på dagen brukar man hitta ett bra ställe att stå och titta och sådär. Ja, precis.
Och sen då när man rapporterar så, ja, dels så rapporterar man vilken art, om man nu kan ha kommit så långt som till art. Är man osäker på art så kan man ju också skriva osäker artbestämning, trycker man i den där i sånt fall, om man är osäker. Då ser ni att artnamnet får ett frågetecken. Tar jag bort den så försvinner frågetecknet. Så kan man också göra om man, eller som sagt var, rapportera på padda kan vi ta med. Paddor, sådär, obestämd padda. Så kan man också göra. En tips här är att tänka, vad finns där jag bor? Om du ser Ja. en padda som är skrovlig, så är det en vanlig padda om du inte är på västkusten eller i Skåne, på Öland och så vidare. Så i Säter är det bara paddor. Och på grodorna, då finns det egentligen bara två blandade ihop där. Och det är då, och det här gäller nästan hela landet. Åkergroda och vanlig groda. För en nybörjare så ser man kanske inte skillnad så lätt om du inte lyckas fånga djuret. Men om de leker, så att de spelar, då hör man skillnad väldigt lätt. Så att det har vi det kan man gå in på Artfakta på vår hemsida och lyssna på dem. Men en åkergroda låter som en liten skällande hund på långt håll. Och en vanlig groda låter som om någon försöker köra kör moppe typ. Mer. Det är inte jättebra, men det är ganska svagt. Men någon kör moppe långt bort. Eller så. Så det är ett lätt sätt att artbestämma. Men det finns ju också bilder och sådär. Men ja, det kan vara svårt om man är ovan. Med tiden så blir man ju bättre och bättre på det förstås. Ja, precis. Och här då. Nu ska vi se här, jag hade ju min första individ här i Rahel. Nej, vänta, nej. Jo, där hade jag den. Hade jag en vanlig padda här hemma. Jag brukar, nu var det ingen lek, utan nu var det bara en enda individ. Men då fyller man ju i datum. Slut, start och sluttid. Henrik, är det något du vill ha? Det kan vara bra för ens egen skull, liksom, om man vill kolla det. Ja, Men det är inte vilken. alls nödvändigt på något Nej. sätt. Nej, precis. Antal, hur många man har sett. Jag hade en. Och sen enhet då. Här är det, X är ju också exemplar. Eller om det är äggklumpar som man har. Jag hade ett exemplar. Och sen går man in här. Tar man en adult, för det var det det var. Aktivitet. Och här Ja. är det om den gör någonting speciellt liksom. Ja, precis. Här är det ju under parningen. Då kan man ju ha till exempel parning, parningsceremoni. Spelsång är ju väldigt, håller de ju på med. Så att här får man gärna under själva inventeringstillfället just då när man gör välja en aktivitet. Jag hoppar över aktiviteten för min satt här på gårdsplanen. Och om någon har nu hona, det vet jag inte. Sen kan man ju också då ange här om det är någon av de här metoderna man har använt. För mig var den observerad. Och sen så kan man här då i kommentarer, publikkommentar, då ser alla när du publicerar på Artportalen din kommentar. Är privat kommentar då är det du själv som ser kommentaren. Men i den här publika kommentaren här får man jättegärna då beskriva sin metod som man har haft när man har inventerat. Och som jag sa också, är det en art som tidigare har varit på lokalen men som ni inte återhittar, så skriv ej återfunnen här då. Då gör man precis som här då, men då har man ju givetvis Noll inga antal bara. observationsdata här. Men då skriver man en vanlig padda och så datumet och sen ej återfunnen. För det är jätteviktig data att få in. Och sen är det ju plats då, man måste ju alltid visa vilken plats man har det här på. Det här är min plats. Men vill man ha en ny fyndlokal så skapar man en ny fyndlokal och så drar man bara ner den här plutten där. Och sen så namnger man den. Helt enkelt. Och vitsen är, det går att söka på de här namngivna lokalerna, och vitsen med det är ju att säga att man har faunaväktat i 10 år, och sen kommer någon annan och vill ta över det hela när man själv har ont i benet eller någonting. Då finns metoden beskriven och lokalen finns redan utritad och allting.
Och då blir det blir en ny inventering och det ser vi. Och det kan vara så att det är någon som har sämre syn än du eller bättre syn. Men vi ser då, det blir ett hopp, men det kan det bli. Men det blir ändå så att det blir liksom värdefullt att någon annan tar över det. Så det. Eller att många, man kan ju vara 10 stycken som går på samma lokal. Det är också värdefullt så att säga. Precis. Och sen så när man väl har skapat sin nya fyndplats så finns den. Och sen nästa gång man rapporterar så går man bara in på mina fyndplatser och så väljer man den platsen som man har. Ja, det var en fråga. Ja, ska man använda något speciellt projekt för det här när man rapporterar? Nej, det var så förut, men inte längre. Vi kom fram till att vi har Ja. ingen. Det enda fördelen med att använda projekt för oss var att vi kunde se hur väl vi nådde ut med just det här, att nämna just det projektet. Men det har ingen praktisk fördel för oss, utan det vi kommer, när jag tar ut data sen, då kommer jag söka på lokaler som har fynd under minst 2 år. Alltså namngivna lokaler som har samma namn men fynd under minst 2 år. Och då får jag ut samma sak, så att säga, det jag behöver. Det jag skulle nämna som är lite kul, för många av er, eller några av er kanske är mer dedikerade herpetologer, det är ju då att det här går ju precis lika bra att göra på en lokal där huggormarna kommer upp efter en övervintring. Det kan ju vara en lokal där man hittar jättemycket huggorm eller snok, skogsödlor och så vidare. Alla ställen, det smarta är ju att ta ställen där det är aggregerade, där det är lätt att hitta och så vidare. För då kan man liksom följa där. Men det kan ju också vara när jag växte upp så hade jag en återkommande stock där det alltid fanns skogsödleföryngring till exempel. Och det blir ju en liten lokal i sig då. Då kan man gå och titta där hur många ungar man ser springa runt där. Så att det går att göra på egentligen alla arter, men många kräldjur också. Så att det vet vi inte heller. Nej, precis. Och förut, för att svara på din fråga, förut hade vi ett projekt som hette Grodans år och så fanns det ett som hette Faunavekteri groddjur. Men då gick man in på projekt här och då behövde man läggas till som projektmedlem för att få rapportera på Faunavekteri och på Faunavekteri groddjur. Och vi tror att det blev ett för stort steg att behöva rapportera in det här också. Så vi kände det att vi behöver inte den datan. Den tillför inte oss något mer än att vi kan följa upp hur många som rapporterar i projektet. Men för själva syftet för hur det går med arterna, då behöver vi inte det. Sen då när man har fyllt i alla sina uppgifter så går man in på Spara fynd. Och då kommer fyndet upp här. Och då ska man, kan man börja, här börjar man ju granska sitt fynd då. Här finns det också möjlighet att lägga upp bild på både lokalen och på groddjuren. Och då drar man in sina bilder bara där. Men då trycker man på det där fönstret där. Så får man in dem. Så kommer man ju i det här läget granska fyndläget. Och det är här nu man innan det publiceras då på artportalen så ska man gå igenom här och se så att man har fyllt i rätt information. Och det har jag, vanlig padda 1x. Nej, det har jag inte alls det, för jag hittade den här hemma. Det ska jag ändra. Och då kan man ju, så då klickar man i och går tillbaka Markera bara. fyndet, ja. Ja, precis, man markerar det där och så går man in och ändrar och så ändrar man det man vill ändra. Men jag ska hoppa tillbaka här igen. Där. Och sen så publicerar man fyndet bara, så publiceras det på en gång på artportalen. Så det är klart sen. Sen kan man få, så att säga, information om man har laddat upp bra bilder, att det där var kanske en åkergroda, inte en vanlig groda och så vidare. Det finns en grupp som försöker titta på en liten delmängd av fynden. Det är omöjligt att titta på alla. Men särskilt om det blir någonting oväntat liksom, som dyker upp på ett ställe där det kanske inte borde, eller precis på gränsen av utbredningsområdet och så där. Så kikar vi på dem. Precis, och om det är en art, om jag till exempel hade rapporterat vanlig eller grönfläckig padda här från mitt område där den absolut inte finns, då hade jag fått en varningstriangel här
där det hade stått att dokumentation efterfrågas och att arten inte är funnen i den här regionen som jag rapporterar den ifrån. Och det är ju ett sätt också att vi vill att man ska fundera på om man har rapporterat korrekt då och kanske titta en gång till. För som Henrik sa så finns det nu en verifieringsgrupp som kommer titta på ett antal olika fynd och då tittar vi framför allt på de fynden i de provinserna, delarna av Sverige där en art rapporteras där den inte har rapporterats tidigare. Då. Ja. Är det någon mer fråga kring artportalen eller någon tanke här? Jag har ju fått lite frågor som är ju ändå varit jättebra. Vill du visa något mer här, Henrik, eller ska jag stänga ner den? Nej, stäng ner den du. Då ser vi alla igen. Ja. Nej, men överlag, alltså att försöka sprida det här. Min dröm, det är dels att vi hittar ja, alla som är intresserade människor som kommer igång, men även skolklasser, liksom. Skulle man få en mellanstadielärare att dra igång på sådana här grejer och så det är ju fantastiskt. Det är så hälften av alla på vårt jobb har ju börjat sin karriär som biologer med att fånga grodyngel som små. Det är ju liksom det är där ett naturintresse väcks mycket hos barn och det är det som gör att vi håller på med bevarandebiologi mycket. Och Helena hade en fråga här. Ja, jag hade möte med Biologilärarnas förening idag. Vi sa ju samma sak. Vilka barn gillar inte grodor? Så är det ju. Jag har en son som har fött upp både paddor och ödlor och alltså vilda och sen satt ut dem igen. Men jag är med idag. Jag är ansvarig för skolverksamheten på Naturskyddsföreningen Riks. Och jag är med för att jag går i de här tankarna. Så vi lanserar det som ni säkert känner igen, flera av er, Vilda grannar, som var ett projekt som fanns för massa år sedan. Och då vände det sig till en vuxen publik i kretsar och länsförbund och så. Men nu gör vi det till ett skolmaterial. Och med grodor så har vi liksom inga bra... Det går ut på att man ska göra aktiviteter och rapportera in på en karta. Låter lite bekant. Men den ena aktiviteten då är att rädda grodor på väg. Alltså nu, den här tiden. Och den andra är att anlägga en grodamm. Och det är en alldeles för stor aktivitet för en skolklass. Ja, det är lättare att gå och titta på en kanske. Ja, nej, men, så att men vi har ju också barn och familjer som varje år räknar grodor ner i Smygehuk. Det är en natursnogsaktivitet, det är familjeverksamheten. Och de har räknat grodor där i 5 år. Ja, det är en Men jättebra start. jag tror inte att de rapporterar in det. Utan de har egna mallar och sådär. Så det är väl en fundering om det finns lite saker som man kan skruva på för att göra det aningen mer användarvänligt. Att man kan göra, kanske byta ut en del akademiska ord mot mer sådär. Ja, det är ju ert expertisområde, höll jag på att säga. Att försöka. För Per Bengtsson, som du säkert känner, är på mig också om det här. Och Isak Isaksson, Ja, han såklart. har vi jobbat med. Ja, jag förstår det. Så vi är liksom precis här, hur kan vi få igång det här med skolklasser? Jag har redan droppat internt på Naturskyddsföreningen också. Kan vi inte göra Operation Rädda grodorna lika stort som Operation Rädda bina? Hade varit roligt. Men ni kan ju sno våran grundtext och så vidare och bara tänka om den utifrån ert informationsperspektiv, så att säga. Ja, nej, men jag tror vi skulle behöva sitta tillsammans och fundera lite. Det finns ju en grodgrupp i Älvsjö som heter Rädda Långsjöns grodor. Jo, de har vi haft kontakt med. Och de är jätte
aktiva och hade något seminarium nu i helgen. Det kanske var någon av er som var med på det. Eller om det var förra Inte helgen. nu i helgen, men jag har haft kontakt med dem tidigare. Okej. Ja, nej, men det, jag vill bara säga att ja, vi vill också engagera skolklasser i det här. Jättebra. Men jag tänker så här att skulle vi inte kunna boka ett möte? Vi kan ju se vad vi kan göra från vår sida att ta fram enklare material. Alltså Katarina och jag kan ju engagera oss i det också. Om vi skulle kunna boka in något möte med dig, Helena. Ja, jättegärna. Vem var det som var från bodde i Jönköping? Var det Sofia? För att vi har ju rikskonferensen i Jönköping och en lärarkonferens 3 maj. Om Du du vet skulle vad ha du gör möjlighet 3 att vara maj, med Sofia. Va? Jag kan knappt säga det här med Barcelona då. Nej. Förlåt. Annars hade jag varit där, såklart. Vad synd. Minna Pannas, som är från biologilärarnas förening, kommer också. Men vi kan träffas på en annan gång. Ja. Det låter jättebra. Mexi hade en fråga också, ser jag. Ja, jag undrar lite det här med tidigare under presentationen så nämnde du lite om att när man skulle räkna typ grodyngel och liknande att man kunde hova upp och kanske kolla lite lätt hur många det är. Och jag undrade lite, på grund av att de är fridlysta, alla grodor, hur, jag vet att man får ju inte plocka upp dem och liknande, men hur Det är det, de får här vi... vanliga grodorna får man ju faktiskt Aha, både okej. ta, du får, det finns ett undantag så att barn får föda upp grodyngel också, det är helt okej. Så att du kan ta in, alltså det man inte ska göra att de ska inte torka ut förstås, men oftast kan du dra håven och så låter den ligga i vattnet och liksom skaka lite grann, räkna många där och släppa ut dem. Det får man också göra med de här grodorna, att du får fånga in dem till exempel försiktigt och artbestämma kan man behöva. Titta, om man är ovan så tittar man ju ofta på grävknölen som ligger på bakfoten och det är inget du kommer åt att göra om du bara tittar på grodan. För att skilja vanlig groda och åkergroda. Så att man får fånga in de här vanliga i nästan hela landet och släppa dem då direkt efter att ha tittat på dem. Det finns lite försiktighetsåtgärder och så där och det hittar man lätt på nätet hur man bör hantera. Men ofta räcker det med att du är ren och blöt, alltså att du inte är torr om händerna och så där, så att du skadar dem. Utan lättast är att ta dem i en blöt håv, till exempel med yngel eller till och med grodor. Jaha, okej, okay. Då var det nog lite information, för jag gick en liten kurs i faunistik och floristik och då tror jag kanske mer nog var en liten kursgrej att vi inte fick ta upp dem. Nej. Så jag tror det var, så jag tror att det var det. Okej, okay, men då är det jättebra att veta, för jag har bara tänkt Ja. sen dess, sen 2 år sedan, att man absolut inte får röra någon groda. Nej. Det är ju en... inte helt fel ute, för det är väldigt, väldigt strikt på arter som långbensgroda, där man ut och inventerar den och Ja. den man kan... Om man inte är säker och kanske tror att det är en vanlig groda, då ska man egentligen ha tillstånd som jag har fattat det, för att det är en långbensgroda. Så att Men jag tror inte det har varit helt fel ute i alla fall. Det är strikt kring dem. Ja, och det antar är att det var lite universitetet som ville väl undvika något problem, så antar jag då. Ja, okej, men då vill, det är jättebra att veta. Tack. Ja. Precis, och långbensgrodan är ju en liten del av landet. I större delen av landet så är det ju inget problem så. Jag brukar tänka så här att det här undantaget finns ju av en anledning. Om ett barn råkar fånga en groda och till och med att den dör för att man liksom hanterat den fel eller att man föder upp yngel som inte klarar sig och sånt där. Det är en så pass stor erfarenhet för barnet och att det sen bryr sig så pass mycket om och blir intresserad av djur och natur att det ändå är bättre för grodor i längden. Att de enstaka individerna kanske stryker med. Ja. Det är liksom en... Det är hårt, kanske hårt att säga, men det här är ju arter vi vill ska klara sig. Och de får 3000 yngel. Om det råkar dö 4 stycken extra, det kommer inte göra någon skillnad för arten, även om det är liksom sorgligt för individen. Så att, ja, det är liksom, man får tänka lite så att, och är man försiktig så klarar de sig nästan, liksom, jag har aldrig varit med att de har strukit med i sådana där lägen. Om man är, ja, tänker efter, kollar vilka, det finns bra på nätet hur man ska hantera dem, kanske med handskar och sådär, men att det är rent och fuktigt. Okej, tack.
att ja. Men sen Naturskyddsföreningen tänkte jag säga till Helena. Det finns ju också en poäng att det finns lokala grupper av Naturskyddsföreningen som kanske är intresserade av att titta på något vatten. Framförallt kanske i inre Norrland där vi inte hittar så mycket folk i övrigt. Hittar man entusiaster där så Norrlands inland är ju jättesvårt att veta vad som händer i våra vatten där. Det är lätt att få information kring Stockholm, så att Nej, men säga. jag tror att är det någonting, för det, vi har flera gånger liksom gått ut i kretsar och frågat om det finns intresse för att jobba med skolor. Och då säger man alltid så här, nej, det får ni på Riks sköta. Men kring vissa saker som biologiska mångfaldens dag och så där går det att skapa ideellt engagemang kring att jobba med skolor. Ja, och det kanske inte alltid är skolor, men bara guidad visning till en groda är ju faktiskt ganska coolt. Som för att växa, alltså dra medlemmar och väcka intresse. Något som man kan göra tillsammans, ganska enkelt. Nej, men jag tror verkligen, jag är inte biolog i grunden. Jag har jobbat mer med klimat och hållbar stadsutveckling och de sidorna. Och nu jobbar jag med vilda grannar och det är otroligt roligt. Jag lär mig nytt varje dag. Och grodor är ju skitcoola. Och vattensalamandrar och ödlor. Ja, precis. Det jag tänkte säga till det är att om det finns en dataserie att folk har varit utredda i ett vatten så går den ju att lägga in i efterhand. Det går, från Excel-filer kan man mata in hela alltet liksom i Artportalen. Så att det är verkligen, och det är jättevärt. Det är ju kanske det vi allra mest, eller jag är allra mest sugen på, det är om någon skulle ha fört dagbok sedan 60-70-talet. Och haft sin damm i trädgården som den var följt. Det är super, super intressant. Nej, men sen tänker jag naturligtvis på fältbiologerna också. Ja, För precis. de går mera liksom tillbaka nu till att verkligen jobba med skyddad natur. Så att de är också intressanta för er, tänker jag. Men jag tycker det vore coolt att göra en Operation Rädda Grodorna-kampanj. Men jag vet inte hur stort engagemang det väcker hos vuxna. Men hos familjer borde det väcka stort engagemang. Ja, särskilt om man kan tipsa dem om vart dammen finns. Det här att gå in och leta här, så här finns grodorna, om de inte Just vet. Det är den vanligaste frågan jag får när jag pratar liksom med folk, bara slumpmässigt. det. Ja, nej men vad kul. Jag fick just Cecilias namn och nummer, eller mejladress idag. Jag ska kontakta dig om de här illustrationerna. Jag mejlar dig sen. Ja, gör det. Finns det några mer frågor annars, tänker jag? Ja, det finns en fråga här i chatten. Vet inte om du nämnt det förut, men bör man ha handskar på sig om man hanterar till exempel vanlig groda? Det brukar ju rekommenderas, men ofta när man är i fält så har man inte möjlighet om man ska snabbt fånga den och titta om det är en vanlig åkergroda. Jag brukar försöka blöta händer då, så att säga. Men var försiktig, inte hålla på och klämma och dra och sådär. Det är en vanesak också hur van man är att hantera djur. Hur försiktig man kan vara. Ofta kan man ju nästan få dem att stanna utan att behöva nästan ta dem om man är kvick och är ja, svårt att förklara. Men för en som har växt upp och fångat grodor sedan 5-årsåldern så är det väldigt enkelt. Ja, nej, men om det inte var några mer frågor så är det bara att önska er lycka till där ute. Och att gå ut och titta i en damm, det är jättekul faktiskt. Jag gör ju det själv som vuxen. Max hade en fråga här. Ja, bara en så här liten snabb fråga. Är någonting du rekommenderar, alltså när man ska ha lite ut på fält, alltså bara lite extra tänker jag utöver, alltså stövlar och när man ska Det som jag tycker är kul är att ha en liten håv och ett litet så här plastterrarium. Du vet, sådana här som kostar några kronor på en djuraffär. Minsta sorten kanske. Så att om det är salamander kan du lätt fånga den, eller lätt, men du kan ofta fånga den och få ner den där.
och se. Då kan du könsbestämma dem och så vidare. Och det är också ett ganska smidigt sätt att titta på grodyngel eller grodor som har lyckats fånga och kunna visa dem. Det finns ju en film som vi har gjort. Den ligger på vår Artdatabankens hemsida. Länkar till den i alla fall. Den ligger väl på YouTube och Naturkunnig finns den också på naturkunnig.se. Där ett av mina barn och hennes kompisar var ute och tittade. Och då hade de med sig liksom, han som visade oss den här pölen, då hade med sig ett litet akvarium där vi kunde släppa ner salamandrarna och titta på. Och det blev väldigt givande och väldigt mycket roligare faktiskt. Tack. Ja, men då får vi väl tacka för oss. Vi kommer köra det här igen om en månad. Eller visst det, Cecilia? Och... Jag kan lägga den här länken till mer information här i chatten om någon. Ja, men gör det. Vi kommer köra igen Då om en hittar man månad. filmen där också. Ja, om en månad. Och ni får gärna då sprida det och föreslå andra att de kikar in på det här snacket, grodsnacket. Ja, tack så mycket. Ja, tusen tack alla som Henrik sa. Lycka till nu och Tack. hör av er om det är några frågor. Ja, jag Såklart svarar det. nästan alltid på mejl. Ja, precis. Tusen tack. Bra. Tack. Tack, Hej tack. då. Hej, hej. Hej, hej. Hej.